Okej, nästa. Grafen visar funktionen y är lika med x minus 2, den röda grafen då, eller linjen, den som vi ska titta, så svarar vi på frågorna. För vilka x ligger grafen ovanför axeln, x-axeln, så vilka x? Så här ser ni att grafen ligger där, ovanför. Så det måste vara upp dit. Så har vi x är större än 2. Okej, b. Lös olikheten y är större än 0 grafisk. Y är större än 0, och det är exakt samma. Så x är större än 2. Alltså detsamma som alla dessa punkter är ovanför x-axeln, eller större än 0. Så det måste vara x på dem. Alltså om jag har en punkt där, här är x-värdet på den. Och det är större än 0 fortfarande. Okej, c. Lös olikheten y är mindre än 0. Alltså alla dessa. Och x på den, till exempel den här punkten, så har jag x där. Det är mindre än 2. Så alla som är mindre än 2 är ju negativ. Y är negativ, alltså den här betyder negativ. Okej, vilket blir svaret då du löser x minus 2 är mindre än 0? Okej, algebraiskt så har vi x minus 2 är mindre än 0. Så plus 2 där, plus 2. Så har vi x är mindre än 2, som vi har gjort i c. Det är samma fråga den här. Så har vi x är mindre än 2.